Okej, är det dags att starta upp den här vloggen nu eller? Okej, tjena, välkomna! Idag är det lördag och jag tänkte bara att jag skulle göra typ en sån här daily vlogg idag helt enkelt. Och som ni sett, min förmiddag har inte bestått av särskilt mycket. Jag har tvättat, typ såhär smut in med brut och sol. Det är därför jag är så jävla fläckig. Kommer bli lite bättre sen när jag tvättar bort det. Måla naglarna och sådär. Och nu ska jag åka till Blomsterslottet och Mio. Men först ska vi hämta Felicia och Iqbal, så vi åker. Okej, nu är vi på väg. Vi har varit lite Lady Gaga. Ja, men inte vet, jag satte bara på något. Kör förbi han. Nej. Om de blinkar ut så ska man ju för fan vänta. Nej, för det här är över. Vad är det här? Varför? Nej, det är 50 här. Ja. Och du har just tagit körkort. Igen för att tagit tillägga. Tagit om. Du, det är jag väldigt. Var expert. Det är inget att skryta om, man har tagit om det. Men det var så att jag kunde den, allt jag gjort. Det var därför du började plugga, va? Va? Det var därför du började plugga. Pluggade inte. Jo då, det gjorde du. Vill du berätta varför du behövde ta om körkortet? Nej. Jo. Nej, men det låter som att jag har druckit. Ja, exakt, därför måste jag förklara. Jag krockade. Ja. Jag krockade. Det var inte med flit. Nej, men vi tänkte fara på Blomsterslottet och se om vi kan hitta någon halmstrån. Och fråga om du var ute. Och det vet jag inte än. Vi får väl se. Så halmstrån, är det typ så här? Så nära små vissna. Ja, men ja, fast jag tänkte på de här fluffiga. Jag vet det typ. Ja. Fluffiga vetestrån. Ja, typ. Men alltså, jag har den här lilla svarta vasen. Jag vill ha någonting i den. Svarta lilla vasen. Ja, den som står jaha, på mitt ljusfat. Jaha, minivasen. Ja, det där det finns det inga efter halmstrån i den där. Jo, typ så här två stycken. Men vet du hur stora de är, Jojo? Nej. Nej. Det vet jag nog kanske inte. Din vas är så här, hennes vas. Oh, ja, typ. Ska du ha så här utstickande så här, eller? Nej, nej. Fast bara så typ att det här är fluffigt. Ja, precis. Nej, men det kan inte ha så. Jaha, men vi får se om vi hittar någonting som jag kan ha i den. Någon slags strån vill jag ha i alla fall. Den här var fin. Den här är fin. Jag tror de här blir ganska stora. Vad gör de? De är jättefina grejer. De här, men gud. Kommer den här faktiskt här? Den här kan du ha i. Nej, det går inte. Varför går inte? Nej, så det är ett litet hålet är inte så där stort. Som det är ungefär. Ja. Jag får inte ha. Nu är vi på Mio och jag ska leta efter champagneglas. Nej, men fan, vi är på Bibo. Köp. Det säger jag alltid fel. Det är typ såna här jag ville ha, fast inte riktigt. Jag kan lägga in en bild på dem jag ville ha, men jag hittar dem faktiskt inte här. Så jag får väl fortsätta leta. Ja, jag suger ju. Jag satt i bilen, ni såg ju vad jag köpte. Och satt i bilen på väg hem. Och så började jag såhär bara. Jag började såhär, det började klia i min hals. Jag bara, vad fan är det för fel? Kommer hem, sätter i, håller på att fixa med blommorna här. Och så sen känner jag lukt, jag bara, fan vad det luktar gräs. Och jag bara, helvete, jag är allergisk mot gräs. Jag är allergisk mot gräspollen, det börjar klia som fan. Ja, vi får väl se hur länge jag behåller de här då. Men alltså, fan vad jag skäms alltså. Du kan inte komma ihåg att jag är allergisk mot fucking gräs. Okej, så här blev det. Ni såg att jag köpte gräset. Insåg att jag var allergisk, men ja. Alltså okej, jag ska inte ljuga. Inredning har aldrig varit min starka sida. Inte heller ett skitstort intresse. Men jag började få hjälp på traven av Iqbal. Hon är fucking kung. Och så här är det. Att hon tyckte att de här skulle stå på golvet. Så jag tänkte, ska vi prova det? För jag vill typ ha dem på den där byrån. Men vi provar att ställa dem på golvet och se hur det blir. Hon tyckte nämligen att de skulle stå här. Vid byråns sida. Och jag tycker att de blir lite gömda. Okej, så jag antar att det var här som Iqbal tyckte att de skulle stå. Men de kommer hit ikväll. Vi får avgöra då. För det blir sådär. Alltså, jag vet inte. Det känns lite roligare att ha dem här uppe. Och så blir det dessutom en liten pop of color. Och då blir det fina bilder här också, tänker jag. Så tänker ju den här gumman. Så jag vet inte, jag kanske får arrangera om det här också. Jag vet inte om jag ska ha kvar den där. Jag vet inte, det var lite konstigt kanske.
Men Ibbar får komma hit och hjälpa oss, okej? Okay? Och så här blev den här. Jag köpte bara någon liten... en litet strå här. Och sätta i den här. Men då är det ju fett fint. Okej, okay, så nu har jag gjort mig klar. Fixat mig. Och nu håller jag på att laga middag. Och Ibbar är här också. Tjena! Hej! Och jag lagar en liten quesadilla. Quesadilla. Det blir en quesadilla med ost, guacamole, köttfärs och nachos och lök. Alltså lät inte jävligt gott. Okej, nu sitter vi här. Vi tänkte bara att vi skulle köra lite jag har aldrig. Så nu sitter jag, eller nu sitter vi här, jag och Moa. Och Ibbar ska ställa frågorna till oss och jalla. Jag har aldrig fejkat en gång. Nej. Jag tror fan det är det. Aldrig. Det är real nej. Shit. Nej. Ja. Okej. Okay. Jag har aldrig åkt skidor. Nej. Jag har aldrig sett fyra veckor. Skål ju. Skål. Jag har aldrig varit missnöjd med antalet gidningar jag har fått på en bild. Jo fan. Oj. Tyvärr bryr jag mig alldeles mycket om likes. Det är inte bra. Vet du vad det är? Mm. Kan inte jämföra det. Jo, men med typ en annan bild. Mm. Oj, man ser att det mycket jag vill nej. Jag har aldrig fått eller gett en avslutning i min. Nej. Jag måste hämta lite. Nu ska vi köra dig på trygg, men om jag tycker mig själv då dricker jag. Om Moa tycker sig själv så dricker hon. Vem är som dricker kyssarna som läser? Ja, du säger jag oftast ja, så det var det. Ja, och jag säger väl kanske ja då. Ja. Alla vill ju kyssa dig lika. Puss i bär. Ja, vem har planerat med en fruktstärk grön dag? Det är inte jag. Ja, nu måste vi... Vem har haft längst föremål inuti sig? Nej, oj, oj. Shh. Vem är mest högljudd i sängen? Du hade ingenting tolk upp det du spelade i. Jo, efter länken. Nej, jag skulle inte säga. Ja, jag skulle säga jojo. Jag har stått här och sagt liksom en grej. Som inte jag har. En grej. En gebot. Kan jag... Vem har finast händer? En grej för mig, kolla här då. Händer eller tänder? Tänder. Jag tror du har jättefina tänder. Ja. Alltså jag ser också ganska mycket tänder. Alltså jag ska fan, jag vill hissa löst tänder. Visst. Ja, pekar du förutom den här eller? Mm. Ja. Den är fin, det är så skärmigt på mitt sätt. Vem har den sämsta musiksmaken? Jag tar den. Tack. Jag hade aldrig tagit den. Du känner kanske inte att du riktigt har någon eller? Nej. Nej, det är så du lyssnar som på det mesta. Radio. Ja! Vem har ut... Vem har det roligaste skrattet? Vem du har det mest irriterande skrattet? Abbo! Ja, jag tycker att någon har så roligt. Jag tycker att du har roligt skratt. Okay. Vem har taggat flest personer i likgiltiga inlägg på Facebook? Du pratar för lågt för att det här ska höras. Vem har taggat flest personer i likgiltiga inlägg på Facebook? Vem brukar ha den häftigaste majstory på Snapchat? Och det fan du. Men vi tar Insta story för ja, ja, oj det var det jag tänkte. Instagram. Ja, jag har, det var nice stories. För Moa hon är det nice stories. Vem har det bästa livet på sociala medier? Ja. Ni båda är som aktiva där tycker jag. Ja, men jag reser ju ganska mycket. Okay. Jag lägger ut det senare på story, men inte alltså på min själva Instagram lägger jag ut typ så här alltså typ ja men när jag festar eller alltså fina bilder jag lägger ut någonting som ja. Ja, det är ju som jag lägger ut typ resor. Jag lägger inte fast ut om jag inte reser och fan tid ut. Vem är bäst uppe på scen? Ja. Oj. Tills jag tar mina moves. Oh! Vem har bäst chans att hitta en sugar daddy? Jag tror fan inte alltså. Du går ju bara på yngre stund. Jag har inte det. Hon är ju pojkvän! Okej. Wow, vem har låg. Vem har haft sex framför flest människor?
Ingen annan historia. Jag har inte haft examen. Förutom... Nej, ingen. Ja, då har jag det. Ja, just det. Mm. Bye, bitches! Bye! Bye! Nu är vi klara för idag. Nu ska vi gå ut på krogen och fucka ur. Hej då! Kväll. Visst? Nu ska vi till Max, eller? Ja. Allt. Det är över. Det var den maten. Här också. Det var det. Gott ändå. Ja, hörni. Alltså idag man mår ju som en fucking kung. Jag mår asbra. Jag är inte bakis alls. Jag lever live. Nej men alltså Kent Night, det var en jävligt kul gårdag igår. Vi såg och vi var här och chillade. Vi körde lite, jag har aldrig om Moa. Och kameran får se hur mycket jag hade helt om med. Sen drog vi ut on the krog. Vi gick på verandan. Och vi fann ut alkohol. Och nu väntar jag på Moa, jag håller på stället lite. Sen håller jag på och väntar på att Moa ska komma hit. Så ska vi dra och käka någon lunch. Jag vet inte vad det blir. Jag skulle kunna tänka mig sushi som vanligt. Jag vet att Moa inte är jättestort fan av sushi. Men annars kanske så här brothers eller något. Ni kan väl få hänga med och se vad vi ska käka om ni vill det liksom. Annars får ni väl klicka ut. Okej, men nu ska jag jalla lite så vi syns väl. När Moa kommer hem till mig. Det blev boken roll. Fan vad gött. Det är det jag tyckte. Kinesiska tre små rätter. Trevligt. Okej, nu vart det lite shopping ändå. Det har varit en stickad tröja med såna här ballongärmar, kan vi säga sen. Och så en typ zebra tröja från H&M. Den här är min sen innan. Så fett nice. Nu ska vi dra till Moa och baka bananbröd va? Mm. Ja. Okej, så nu kommer jag från stan och det blev ändå så att det vart lite shopping efter maten där. Då gick vi in på Gina och då köpte jag den här tröjan. Alltså så bara en skitsnygg stycka tröja. Nej, en beige tröja med sån här ballongärm som är väldigt inne nu i höst. Och så den här jordnära, beige, neutrala färgen. Så nice. Så den var jag väldigt nöjd med. Men jag köpte även en till tröja så den ska ni få se om ni bara väntar lite. Okej, så det här är andra tröjan. En zebramönstrad, jättemysig så här mjuk, lite hårig tröja. Också så här lite större modell som man kan stoppa ner här fram så blir det ganska snyggt. Och jag har även lyckats snappa upp att zebra kommer vara lite trendigt nu i höst. Så jag följer med på den trenden också. Ja, vad säger ni hörni? Kan vi få den här videon till 10 000 fucking likes? Okej, nej, det fattar vi alla att det inte kommer hända. Men i alla fall, alltså det är ju många som jag träffar som kommer fram till mig och säger att de tycker att det är konstigt att min kanal går bättre och att den inte är större än vad den är typ. Det låter ju kanske jättesjälvgott att säga det här, men det har hänt att folk säger så. Och då tänker jag så här, att ni är ju faktiskt en stor del av det här. Det är ni som faktiskt kan göra någonting åt det här. Och det är genom att visa ett engagemang på de här videorna. För om ni likar, om ni kommenterar, om ni delar, alltså egentligen mest likes och alltså visningstid. Kolla på mina videos länge, spola inte igenom dem. Se till att kolla på hela, använd länkarna jag länkar och tryck på korten jag lägger in och allt sånt där skit. För ju mer engagemang desto mer rekommenderad blir man på YouTube. Och blir jag rekommenderad då är det fler som ser mina videos, får upp ögonen för mig. Kanske börja kolla mer frekvent, börja prenumerera, också börja likea videos. Ni vet, det blir som en jävla nice cirkel det där. Förlåt, jag ska inte svära. Nej men... För många är liksom såhär bara, du borde vara större på YouTube, bla bla. Och absolut, så jävla fint. Tack som fan till alla som säger det.
Men tittarna är en stor del av det här. Man måste ha lojala tittare. Så se till att visa lite mer engagemang på mina videos så kanske vi kan växa tillsammans, hörrni. Visst hade det varit kul? Men i alla fall, jag visade ju lite om min shopping och jag tänkte att jag kan i alla fall lägga in en bild här på en kappa som jag har beställt. Och det var så jävla roligt den här grejen, för jag bara gick in på Gina häromdagen och så hittade jag den kappan och bara, jag ska prova den för att se ifall den passade på mig, för jag är ju ganska kort. Så jag tänkte att en lång kappa passar inte alltid jättebra på mig för att se ännu kortare ut. Och för att kappan blir liksom så lång. Men den var ju fett nice, jag gillade den typ. Så jag tog en bild, tänkte på den. Vad ska jag köpa den? Så här, gick hem, funderade lite och sådär. Och så kom ju mamma hit igår och så åt vi sushi med varann. Och så visade jag den kappan. Hon bara, men jag och Anna köpt den typ. Och jag bara, okej. Och så gick jag in på Ginas hemsida. Och alltså, tror ni inte att den här fucking kappan heter Johanna Coat? Vad är oddsen? Så alltså, den hamnar ju i varukorgen sådär fort. Alltså, helt jävla ärligt. Alltså, det där är ödet. Om en kappa heter Johanna Coat, då måste Johanna ha den. Det är samma sak med mitt täcke här bak. Det heter faktiskt Johanna, det här täcket. Ja, men jag ville bara säga det i alla fall. Nej, men nu ska vi faktiskt börja röra oss mot mina föräldrar, så häng med! Hej! Alltså jag filmade typ ingenting hos mamma och pappa. Alltså vi gjorde inte särskilt mycket. Åt middag, flög lite drönare, bastade, chillade, snackade bara så här. Så jag tänkte att jag avslutar den här videon här. Tumma upp för helvete. Och kom ihåg, förlåt vad jag sitter. Kom ihåg att tumma upp om ni vill liksom, om ni vill få mig att bli rekommenderad. Så tumma upp, alltså det vore askul. Och så se till att prenumerera om ni inte redan gör det. Och så hörs vi i nästa video på min kanal. Okej, puss och kram, hejdå.